lite som jag behöver göra där igen. Och, hej, jag heter Eva Kallon, jag är tillförordnad länsmuseichef. Ni är varmt välkomna till årets 2016 års upplaga av Ysalong, som är ett samarbete mellan Murberget och landstinget. Då tar jag också tillfället i akt och hälsa er alla varmt välkomna hit. Det är fantastiskt roligt att se er här i det här fantastiska rummet. Så det är fint. Nu ska ni ta, när vi är klara här, ska ni ägna mycket tid och njuta här i rummet av varann, av konsten och att vi är här tillsammans idag. Som sagt, Eva sa ju att det här är en samproduktion mellan Länsmuseet och Landstinget Västernorrland. Och Landstinget Västernorrland är ju en av stiftelsebildarna bakom Länsmuseet tillsammans med Härnösands kommun. Och vi tycker ju om att jobba tillsammans, inte minst på konstområdet. Den person på Landstinget som har jobbat mest med den här utställningen är Maria Sundström. Hon ska vi ha med oss på någon sorts länk. Men vi har Mats De Waal från Landstinget här också, som är en del av Konst Västernorrland. Och Mats, du ska försöka få lite kontakt med Maria nu. Ja, vi gör ett försök. Hör ni mig? Där! Hej Maria! Vad roligt att se så många konstälskare här idag. Ja, lite skrakig friledning. Västernorrland. Jag heter Maria Sundström. Och jag har varit producent för utställningen. Jag har varit producent för utställningen. Och hade gärna velat vara med. Men jag befinner mig på Jokkmokks marknad. Vilken tur för oss att tekniken finns så jag kan medverka på det här sättet. Teoretiskt. Jag vet inte om Maria hör oss, men en liten applåd kan hon få. Som sagt, Maria har varit med och kreerat det här fantastiska rummet med den här fantastiska konsten, de här fantastiska formerna, de här fantastiska färgerna. Och det är ju en ynnest att få stå här och inviga en salong. En salong som är ett rum fyllt av ljus och hopp. Och ett rum som jag hoppas ska fylla oss med energi. Likt februari på något sätt. Ni vet när ljuset återvänder och man har att fåglarna kvittar lite extra. Så ska det kännas att vara här. Det ska kännas som februari och hoppfullt. Margareta Klingberg har skrivit en fantastisk text i katalogen. Jag hoppas att ni tar tid att läsa och ta till er den texten som handlar om vad som är hemma och vilka som är relaterade till länet. Och vilka som kommer hit. Och vilka som väljer att stanna om vi tar emot. Den är jätte, jättefin. Varför vem man sätter? Ja.